Det tror jag också man ska tänka till på själv, kanske hur man är mot andra personer, hur man påverkar andra personer och man påverkar dem så att de känner någon extra press över saker och ting. Och att peppa varandra tror jag. Om du peppar en kompis eller person att den har gjort någonting väldigt bra, så kanske den också peppar dig tillbaka sen. Så jag tror att det kan också vara mycket vilken attityd man har mot andra och hur man själv sprider energi. Att förhoppningsvis, så om man sprider positiv energi till andra, så får man positiv energi tillbaka. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.